Håller in den, så man får typ... Här är rätt. Ja, jag tänker. Ska vi köra då? Den passar ju för den är fan inte så jävla så. Jag har inga klinker med resten. Den här klarar jag. Oh shit, den här kommer Man aldrig ska ta. sitta där i slutet typ. Stammade du? Varför du sänkte min speed? Jag bara flyger förbi den här skiten hela tiden. Oh fucker. Jag kan inte gå på en trappa.